Och bronspengen, den går till ett gäng för en webbplats som bygger på att eleverna presenterar sitt skolarbete på ett innehållsrikt sätt. Här möter besökaren känslosamma dikter, dramatiska filmer och tips på hur man ska orka plugga. Vinnaren av bronspengen heter... www.framtidskompassen.se. Här kommer gänget upp. Ni har ju en sån god flik där, orka plugga knappen. Om det mot all förmodan finns någon i publiken som är lite skoltrött, finns det det? Nej, det fanns det inte, nej. Men om det hade funnits det, vad är då bästa tipset att få folk att orka plugga? 10-minutersregeln. Att man ska repetera var 10:e minut och sen så efter en timme, en dag, en vecka, en månad och ett år. Om man då gör det så kommer man ihåg allting i ett år. Eller då kommer man komma ihåg det resten av sitt liv. Men vad ska man då välja för grejer att repetera var 10 minut? Det måste svårt att välja vilka. Det man nu har i läxor. Suverän! Bra tips! Vi ger en stor applåd för det tipset. Där vi då höjde betygen med ett snäpp i genomsnitt. Du ser ut att ha förberett något du vill säga. Ja, det har vi typ alla. Ja, vi är superglada för att vi får vara här och att vi får ta emot det där fina priset. Vår klass har jobbat hårt med vår blogg och vi är väldigt stolta över den. Ja, vi har arbetat mycket med den och är väldigt stolta med resultatet. Klassen har lagt ner mycket tid och arbete på det som vi är här idag för att ta emot och hämta. Det är med stor leende att vi står här idag och tar emot detta priset. Tack! Ja, visst! Grattis! Bra jobbat! Bra gjort och tack för tipset. Tycker man inte fick den 10-minuters tipset för 25 år sedan? Ja! Personligen tänker jag det. Ska vi gå in på silverpengen? Jajamän, det tycker jag vi ska göra. Då ska vi se en webbplats som handlar om att berätta om skolvardagen när orden inte riktigt räcker till. Det som besöker den här webbplatsen får möjlighet att ta del av skolvardag som är vanlig och samtidigt inte den vanligaste. Vinnaren är... Justa barnen! Här kommer gänget! Där satt den! Hej! Ja, vad roligt att du vann. Om jag hade. Här kommer vi igenom en stor applåd till. Alltså, vilket gäng! Stort grattis! Justa barnen! Ska du ta diplomen? Vill du ta... Här kommer du. Kolla, nu får du vill pengarna du hålla den? Och så den goda plaketten där. Vill du hålla plaketten? Så. Bra. Grattis! Vad säger du om detta? Varsågod! Ja. Vad har varit det roligaste med att göra det här projektet? Ja, det har i mat kort. Men ni har tagit kort. Ja, vad mysigt. Ja. Är det kul att vara i Stockholm? Ja. Är det roligt att vinna? Ja. Vill du ha en applåd till? Ja! Ja! Då har vi den! Härliga Justa barnen! Där satt den! Grattis! Det har varit fantastiskt. Vill ni berätta någonting mer här om hur projektet har fungerat? Eller vi känner oss goa? Goa glada? Men jo, har vi trätt in taktalet? Ska vi smyga igång taktalet? Ja! Funkar det? Ja! Perfekt! Tack! Bit 1. Vi... Justa barnen. Vi är jätteglada. Vi ska bjuda våra hoppiga på ett. Ja, vad härligt! Alla ska bjudas på festen. Emilia, nu får du kramen. Åh, vad duktig du var!
Fantastiskt bra. Vilket tacktal. Helt magiskt. Nu får ni gå ner här till publikens jubel. Yes. Bra jobbat. Bra jobbat. Bra jobbat. Superbra. Först vinner de pris här och sen ska det här gänget åka kolla på Sundsvall Hammarby och sen när Sundsvall vinner så blir det dubbel glädje på en dag. Ja, verkligen. Det var imponerande. Oh, jag glömde ju diplomet. Fick ni fel diplom? Ni måste ha fått någon annans diplom. Ja, det har ni fått. Ni har fått del. Vi byter. Kan vi byta? Så vi gör sådär. Så, bytt och kommer aldrig igen. Då har vi den. Så, förlåt. Helt det var mitt magiskt. Fel. Vi känner oss redo för guldpengen också. Ja, det gör vi. Jag ska bara trycka fram ett guld. Jag gör det. Som går till en blogg med tydlig och genomtänkt idé. Eleverna utnyttjar webben för att samarbeta med två amerikanska författare i ett projekt som utnyttjar webbens möjligheter till snabb kommunikation och möten samtidigt som de fördjupar sina kunskaper i engelska. Vinnaren kommer ifrån ett speciellt ställe och de heter... The Color of the Human Heart! Där har vi vinstlövsgänget! Ta nu god tid på er. När vi jag gör barn. Det så kan jag plocka ihop alla saker. Gör det. Rätt saker på. Vinslöv gick ju som alla vet till Handbollsallsvenskan för ett par dagar sedan. Och nu plockar de hem guldmedaljerna. Stort vad är det som grattis. Är det magiska med Vinslöv? Varför vinner ni allt? Ska du ha den också? För vi är bäst. Det är så va? Ja, det är så. Jag såg på er webbplats att ni ville tvätta bort stämpeln från filmen Plötsligt Vinslöv. Och då undrar man ju, vad är det bästa med Vinslöv? Bortsett från det. Handbollen är ni bäst i och det är liksom... VOK, det är det bästa med Vinslöv. VOK som gick vidare till Allsvenskan nu. Ja, det är gott att höra. Jag kollade på er lektion med en Native American. Sjukt imponerad av engelska. Är det så att ni bara pratar engelska på lektionerna eller funkar det egentligen? Ja, absolut. Men det är, kan man säga att Vinslöv är lilla New York på något vis? Nej, det kan man inte. Nej. Men det kan väl komma att bli här nu efter prissamlingen. Vill ni säga någonting till det här härliga gänget och de som sitter framför paddorna hemma i klassrummen? Här kör vi. Filip, han bryter upp ett specialkomponerat tal. Kör hårt, Fille! Först av allt så vill vi tacka våra mammor och pappor. Framförallt. Sen är det ganska viktigt att tacka alla som... gett oss den här möjligheten och då är den här personen mest Sara som har varit vår lärare och stöttat oss och gett oss roliga lektioner så att vi verkligen har lärt oss och kunnat utveckla vår engelska. Sen vill vi även tacka klassen som sitter där hemma och tittar på oss just nu. Och det är askul att vara här. Gott att höra. Vad ska ni ha nu under betänkandet? Vad ni ska göra för kulorna? Sara. Sara för Micke, då tar vi micken där och så kör vi den gamla klassiska svängen och så kommer Sara berätta att hon ska köpa lexikon. Lexikon, nej, vi har inte pratat om det, jag vet faktiskt inte. 10 000 kronor, de är nog ganska billiga då tänker jag, lexikonen. Ni får säkert en ton lexikon. Har du något mer att säga Sara om det här fantastiska arbetet? Vi är så otroligt stolta över att få möjligheten att vara här. Jag finner knappt ord. Tack så mycket. Stora på till gänget från Vinslöv. Heja, heja.